Vi ska presentera ett projekt nu idag där vi har animerat hällristningar. Precis som introduktionen sa så heter jag Fredrik. Jag driver ett produktionsbolag som heter Ivar Studios. Och vi jobbar tillsammans med Kajsa och hennes team på Västernorrlands museum. Och sen Jesper Wallerborg som är animatör som är med. Vi kommer börja med en liten introduktion om Västernorrland som Kajsa kommer att hålla i och sen kommer vi gå igenom lite hur vi har valt att angripa att få animera någonting som det finns så mycket forskning om och som ändå det finns rätt mycket tolkningsområden kring som just hällristningar. Så jag lämnar nog över till dig Kajsa och så klickar jag vidare här. Ja, men tack. Jag heter Kajsa Hertig, jag är avdelningschef på en avdelning som heter Museiupplevelse och samlingar på Västernorrlands museum som är ett länsmuseum i då Västernorrland som består av Ångermanland och Medelpad. Vi har som de flesta museer, länsmuseer, ett uppdrag att nå ut i hela länet. Museet har funnits i över 100 år, 1880 redan bildades. Museisällskapet som ligger till grunden för museet. Vi har precis som de flesta museer ett behov av att utveckla museiupplevelsen och digital teknik är förstås högt på listan att använda. Vårt fokus är just nu inte AR/VR utan mer jobba med befintliga fysiska miljöer också för att vi ska kunna jobba på plats ute i länet. Vi träffades i Ivar Studio och jag via Kulturarvsinkubatorn, Riksantikvarieämbetet, så det var en väldigt nyttig kanal att få kontakt med företag på området. Och förra sommaren fick vi då möjlighet att utforska hur vi kan jobba med den kompetens som ni har på Ivar Studios i vår basutställning om forntiden. Så du kan växla till nästa bild. Ja. Den här utställningen har funnits, alltså den byggdes 1993, öppnade 1994 och är otroligt tidstypisk från den tiden när man knappt har några texter. Men den är väldigt, väldigt fint formgiven. Så det vi gör nu under 2021 är att faktiskt revidera utställningen. Vi river inte ut, vi återanvänder det mesta, men vi lägger till också mycket information och lite spännande, både animerade inslag och annat. Vi jobbar också med en liten spelproduktion för en yngre målgrupp. Men du kan ta nästa. Det uppdrag som vi har gett då till Ivar Studios, på bilden ser ni, det här är en 90-talskonstruktion återigen. Det är en vattentrappa med riktigt vatten i utställningen och det är vi ju väldigt glada att faktiskt ta bort nu och jobba med någonting digitalt istället. Det är ju en risk med vatten i rummet. Men framför allt så är det en helt annan tolkning som vi kommer att jobba med nu. Det finns på bilden en sten med en hällristning, men det är väldigt långt avstånd mellan besökaren att upptäcka och förstå den här hällristningen och vad det innebär. Så då har vi alltså valt att testa att jobba med animering istället. Och jag ska säga att det är Nämforsens hällristningar. Det har blivit lite fel i programmet tror jag, men Nämforsen, lägg det på minnet, ett fantastiskt hällristningsområde i nordvästra Ångermanland som jag hoppas ni alla ska besöka i sommar. Precis. Ja. Men precis, och Fredrik, som du sa nu så är ju det här lite utmaningar. Det är inte bara att kasta sig in och göra något skojigt kring hällristningar. Det är precis som Måns sa tidigare också, att var går gränsen mellan konstnärlig frihet och fakta? Det är något som vi har Exakt. brottats med lite. Och det är väl det som vi kan alla brottas med att de här dagarna när vi sitter och pratar imaginära och fiktiva, att det blir den här balansgången av att vi har massa grundfakta i den här utställningen. Det finns massa information man ska ta in i. Och när vi som kreatörer kommer in då så blir det ofta att man ställer sig mer så här, hur kan vi ge lite wow-känsla? Hur kan vi locka folk att läsa på mer om det här? Och det är verkligen den här fina, ja, vi får inte ta ut svängarna för mycket. Det har vi märkt. Vi ska ta upp ett litet exempel på det när det blev för mycket. Vi har också insett att när vi jobbar med arkeologer och det finns mycket fakta och information att arbeta utifrån så är det väldigt viktigt att vi har ett samspel där vi kan lyssna på arkeologerna och faktan som existerar. Och sen försöker vi då på ett pedagogiskt vis förklara det här är någonting vi tror narrativt. Där vi kan skapa lite wow-känsla eller locka en publik som kanske inte annars är lika lätt att nå.
Och det är här vi har försökt jobba en hel del med humor. Det kommer ni se när vi sen visar upp lite. Jesper, kan inte du berätta det exemplet på det här första vi hade animerat och vad som blev fel där? Och mikrofonen. Jesper. Är mutad. Ja, då, jag kan berätta den annars medan Jesper löser. Se om det kommer igång där. Nej. Det vi gjorde från början var att vi gjorde en lite mer kreativ take av det här. Där vi har gjort en scen som är cirka 1,5 minut lång. Där vi hade att hällristningarna, gubbarna som dyker upp, jagade några älgar. De här figurerna håller i en stav som kallas en älghuvudstav. Där vi valde att göra en kreativ tolkning då att de använde dem som ett slags vapen och slog ihjäl ett par älgar. Detta blev ganska kul. Det blev en väldigt fin animering. Men då fick vi fick lite bakläxa där. För att arkeologerna berättade då att vi kan inte visa upp de här älghuvudstavarna som vapen. För att man vet inte än vad de här huvudstavarna användes för. Och förmodligen var det, eller man vet att det inte var vapen i alla fall, det var snarare någon form av statussymbol. Så därför blev det väldigt viktigt att vi då fick revidera och ta bort det. För vår del så tänkte vi från början, men det här blir mycket roligare. Att det såg väldigt kul ut när man har de här små figurerna som är väldigt rudimentära, som håller i någon form av stor klubba. Klubba ihjäl en älg, ni kommer se det i slutet. Där blir det den här balansgången, att vi måste ju lyssna på vad som faktiskt är fakta och inte gå för kreativt i allting. Vad ser jag nu? Ja. Åh, vad skönt. Ja. Jag kan inflika där att det fortfarande är det ju så att det är ju en tolkning och egentligen så drev man älgar över fångstgropar och så vidare, men de finns inte på hällristningen som ni ska visa sen. Så att ja, vi har liksom känt att lite fiktivt måste det ändå bli, för att syftet med det här är ju att dra ögonen till sig, att locka, att på ett nytt sätt få folk att stanna till. Och, ja, men det finns hällristningar överhuvudtaget. Så, sen har vi utställningen Alfa grundfakta kring det här, så att man går ju inte från utställningen och tror att ja, hällristningarna var animerade från början. Så att det ska bli jättespännande att se hur publiken reagerar. Och när det gäller immersivitet så jag kan bara säga det. Att vi hade ju när vi först började prata med det, så då tänkte vi tänka om vi kan ha projektorer i hela rummet. För det är ett väldigt stort rum med väldigt högt i tak också. Men sen dels så är det här vår första så att säga immersiva produktion. Så att vi tänker att vi tar ett första steg här och utforskar hur vi kan använda det, hur det funkar överhuvudtaget, hur det passar in i utställningarna. Och när vi känner oss att vi är lite mera torrt på fötterna så att säga, så nu får vi ju plötsligt många spännande idéer inför kommande utställningar också. Verkligen. Och jag tror att det är någonting vi har lärt oss eftersom att vi på IVAR har varit med i Kulturarvsinkubatorn i flera år och träffat mycket museer, ser många namn här, känner igen och så. Det gör det här att det kan vara svårt att djupdyka på de immersiva formaten. Att då kunna ta ett liten dopp med fötterna, komma igång och sen då komma till en massa lärdomar. Det är väldigt nyttigt och det märker vi i det här projektet också. Så jag tänkte gå in och visa lite hur vi har valt att angripa det mer tekniskt och hur vi försöker göra det här på ett kostnadseffektivt sätt så att det ska vara skalbart i princip. Jag kan börja med att säga tack till Ulf Bertilsson och hans team på SHFA, för det är de som har ett arkiv där de har 3D-skannat i princip alla hällristningarna i Nämforsen och mycket annat, där vi kunde få mycket av deras grundmaterial och har gjort om lite 3D-modeller ur, vilket sparade oss en himla massa tid och möjliggjorde det här. Så jag ville nämna dem och tacka för det. Det vi har i den här är att vi har en 3D-skannad hällristning som vi har fått av SHFA. Det är Svensk hällristningsforskningsarkiv. Vi valde att ta grundmaterialet med bilderna de hade och göra en egen 3D-modell för att vi behövde rensa den en hel del. När vi hade rensat den här modellen och fick ut vårt canvas så har vi valt att animera den och det här ska sedan in i en projektor.
Allt sånt här kan låta då väldigt skräckinjagande och så här, man kan tänka, oj, det här kommer att kosta hur mycket som helst. Hur ska de lösa en immersiv projektion med det här? Och det här vi valde från början att försöka angripa det här. Hur gör vi det här kostnadseffektivt, enkelt och skalbart? Projektionen löser vi istället för att jobba med... När man ska jobba med immersiva projektioner så finns det många olika tekniker på det här. De här kan snabbt bli dyra, kan vara väldigt beroende av projektorer som kostar väldigt mycket eller licensavgifter till vad heter det? Programvaror som är väldigt dyra. Så det vi har valt här är att vi har valt att försöka skala ner så mycket som möjligt, skapa något som är enkelt och kostnadseffektivt. Så vi renderar en tom videofil med alfakanaler. Vi använder en vanlig projektor som är väldigt ljusstark och kontrastrik. Och vi projicerar det här på vårt canvas och så får vi magin. Det kommer vi visa lite hur det ser ut. En förutsättning för att vi kan göra det på det här sättet är att Västernorrland så har väldigt högt i tak. De har en möjlighet att placera en projektor högt ovanför den här stenen i en vinkel som gör att man inte kommer stå ovanför projektionsytan. För det här kan annars vara ett problem som vi har stött på, att man kan behöva använda en short throw projektor som är en projektor som måste stå väldigt nära det man ska projicera. Och de är generellt sett väldigt dyra. Här är en mockup som vi använde för ett annat projekt när vi skulle projicera runstenar. Och det var lite det här vi gick in med även i det här projektet. Att tänka den här magin man kan få när man har ett statiskt objekt som en runsten kan vara, eller i det här fallet en hällristning. Hur kan vi addera liv till den genom att på något sätt projicera på den? Så här var tankarna vi hade från början, och det här är sånt vi presenterade i början när vi pratade med Kajsa och gänget på Västernorrlands. Vi hade de här mockupsen där vi hade tittat på vad som är möjligt att göra. Och så valde vi även att göra en första variant på en egen runsten för att se att det skulle gå att göra det här på sättet vi tänkte. Så vi har en 3D-skannad runsten som jag har printat i 60 cm. Vi tog en vanlig projektor, satte upp på kontoret och voilà. Så fick vi en sån här animation att funka med ganska små medel. Och det var här vi insåg, det här är ju någonting vi vill gärna fortsätta på. Och så kom Kajsa och berättade att de hade ett projekt. Och så insåg vi att här finns det ju en himla massa alignment. Där vi kan nog skapa någonting som är, man doppar fötterna kring det immersiva formatet. Man får prova på någonting som vi också kan lösa kostnadseffektivt. Det här är själva 3D-modellen av hällristningen vi har. Det här är en utrenderad video från Reality Capture där man bara ser videon, där man bara ser modellen zooma förbi. Det här är alltså i princip det vi ska animera. Det här är det vi ska ta till liv på något sätt. Här är även en stillbild renderad ur hela den här. Som ni ser så var det lite svårigheter här då, att vi hade massa skuggor och liknande. Så att det vi gjorde från början var att jag och Jesper har samarbetat här med att Jesper har haft fokus på att isolera alla de här figurerna. Det kommer man få prata mer om. Och sen har vi rensat den här stenen för att det här ska bli vår canvas. I utställningen så kommer det vara en replika av den här stenen och på den så kommer vi projicera vår animering. Här är alltså vår canvas i princip. Det här är det vi ska animera. Och det här är vårt blanka canvas där vi utspelar vår scen. Så nu tänkte jag att Jesper kan få berätta lite om hur vi har valt att animera det här. Gärna. Ja, det här var ju som illustratör och berättare. I den rollen i det här projektet så var det oväntat utmanande att skapa de här, återskapa de här enkla figurerna med så att de behöll sin känsla. Och precis som Fredrik var inne på här så behövde vi göra det på ett skalbart sätt. Så väldigt mycket tid gick åt till i början på att göra rätt från början så att säga, så att vi skulle kunna skala materialet senare, hitta rätt penslar och så vidare för att digitalt kunna egentligen transkribera eller kalkera de här figurerna från stenen och från andra material som vi hade fått. Här ser man, det här är första pixelkartan med figurer där jag har kommit fram till en pensel med lagom mycket krisp så att det blir lite hackiga kanter och så, och det har också delat upp materialet
Så att den här långa båten till exempel, eftersom jag redan har gjort dem i olika färger, så är de lätt att separera och animera var för sig. Du kan hoppa till nästa del. Jag vill bara påminna om att några minuter kvar, behöver runda av lite grann om vi ska hinna med i programmet. Ja, right. Tack. Det slutar med att vi har de här vektoriserade figurerna som tack vare att de är vektoriserade så kan vi skala upp projektet i princip till vilken upplösning vi vill. Med den här basen så kunde vi börja skapa figurer i After Effects. Det är en teknik, det är en puppet tool animation. Så man stoppar i princip in objektet i After Effects. Gör det till banor därifrån eftersom det redan är vektoriserat. Och sen så kan man därifrån göra såna här flytande animationer. Det är det vi bygger hela projektionen på. Det är då vi har fått de här fina dance movesen som Jesper har gjort ut som lite giffar som vi har som är roliga. Ja, men precis. Det är väldigt tacksamt. Väldigt tacksamma loopar. Då om det bara är någon minut kvar så kan vi ju köra en sån här. Så om det är några frågor så får man gärna ställa det. Annars finns ju vi tillgängliga också. Precis. Det är ju mitt i produktionen av det här skulle jag säga också. Kanske. Exakt. Det finns mer att se, men vi valde att vi vill premiera det här när det är riktig premiär istället för att teasa för mycket nu, kom vi fram till. Spännande. Tack så mycket hörni. Vi har fått lite frågor i chatten faktiskt. Vi ska se om Erik, har du valt ut någon bra fråga? Kan vi se. Eller ja, Pontus? Jag är med här. Hej. Ja. Ska vi se. Vi kan väl ta den sista här. Effektivitet, teknik och äkta kommunikation. Är det framtiden för historiska museer och är det så ni känner att ni har jobbat? Den låter jag nog Kajsa svara på. Ja, alltså det jag kan säga är ju att museer måste jobba utifrån de arbetssätt man har jobbat med i alla år. För museer är jättebra på berättande och på förmedling av fakta, men vi måste bara hitta sätt att på ett realistiskt, relevant och tillgängligt sätt få in den digitala tekniken och förstärka de sätt vi berättar på. Så att det känns som att det tekniken behöver finnas med, men vad jag tolkar som den äkta kommunikationen är så som vi alltid har jobbat egentligen. Och känna oss trygga i det som vi ser tror jag är jätteviktigt också. Ja, spännande. En eloge, Susanne Bäckman här på Malmö museer säger att det är väldigt bra att ni tog upp just det här med kostnadseffektivitet och hur man får tänka. För det är ju viktigt för de flesta museer skulle jag säga. Ja. Jag ser där också en kommentar från Jakob på RISE. Att de också jobbar med hällristningar och med AR och hällristningar, så det är ju någonting som pågår på lite olika ställen har jag fått bilden av. Så det är jättespännande.